I USA på den här tiden som jag ska berätta om nu så har de många lagar och regler som är rassegregerande. Det betyder att det fanns olika lagar och regler för vita och för svarta. Precis som i Sydafrika som hade apartheid så hade faktiskt också USA detta. Det fanns en regel till exempel och det var att svarta hade sin del att åka i bussen och vita hade en annan del där de fick sitta i bussen. Och om det skulle komma in en vit person i en buss och det inte är några lediga platser så var det en lag på att de svarta skulle resa sig upp och ge plats åt den vita personen. Det fanns skolor som var för vita, det fanns skolor som var för svarta. Det fanns parker där inte svarta fick vara. Vi pratar om 1950-talet i USA och jag ska berätta om Rosa Parks. Rosa Parks var en afroamerikansk medborgarrättskämpe. Hon är född 1913 och hon dog för 10 år sedan. Hon var sömmerska och det här året hade hon gått en kurs i hur man skulle kunna få Amerika och USA mer rättvist. Så när hon satt på bussen så kommer det in en vit man och då säger busschauffören till Rosa Parks att resa sig upp för att göra plats till den vita mannen. Rosa Parks vägrar att lyda. Hon sitter kvar. Och detta blir starten för ett amerikanskt medborgarrättsrörelse. Medborgarrättskämpe. Jag gör som jag brukar göra. För det första så drar jag ett streck här på medborgare. Och en medborgare är den som... Ja, du är medborgare i Kävlinge kommun till exempel. Den som bor. Jag har svårt att förklara. En medborgare. Mm. Rättskämpe, det är ju också två ord. Rätts och kämpe. En kämpe är någon som slåss. Men det behöver inte vara med knytnävar och så, utan man kan slåss på många sätt. Rosa Parks, hon slog ju inte med några knytnävar eller vapen, utan hon slogs ju med fredliga medel. Och en rättskämpe, det är någon som kämpar för vad som är rätt. Och Rosa Parks, hon tyckte att det var fel att vita hade ett större värde i det amerikanska samhället än vad svarta hade. Så hon kämpade för svartas rättigheter. Hon var alltså en medborgarrättskämpe. Året var 1955 och med Rosa Parks protest så samlades massor med människor runt henne och det hon gjorde och startade en bojkott. Som man sa till alla som stödde Rosa Parks att inte åka buss. Och det blev så att bussbolagen förlorade så mycket pengar. För det var så att jättemånga, framförallt svarta, ställde upp bakom Rosa Parks. Ja, det kallas för bussbojkotten Montgomery, för det hände i staden Montgomery i USA. Ett år senare så ändrar de lagen där man inte längre får rassegregera. Mm. Det var 1956, i december 1956, som lagen ändrades tack vare Rosa Parks bojkott.
Ja, sedan 1950-talet så har det skett stora förändringar i USA. Lagstiftningen är annorlunda, även om det fortfarande finns mycket rasism kvar. Men att lagstiftningen är ändrad är en stor sak. Och man kan säga att den medborgarrättsrörelsen som startade på 50-talet, det var Rosa Parks förtjänst. Och så här sa Rosa Parks innan hon dog: I would like to be remembered as a person who wanted to be free, so other people would be also free.